hjärtligt välkomna till Så ska det låta, programmet som det svänger om. Ikväll svänger det, ska du tro, lilla mamma. För ikväll har nämligen Anders Berglund i det blåa laget med sig Cindy Peters och Christer Lindarv. Jag sitter ni bra? Ja, Robert Wells vill ju inte vara sämre. Han har med sig skådespelarna Lotta Rammel och Johannes Brost. Så sätter vi då strålkastarljuset på den eminentaste av orkestrar. Den här nämligen, under ledning av Johan Lundqvist. Nej, det är omöjligt. Det är fullständigt omöjligt att komma i takt här. Av orkestern alltså. Jag kommer ju alltid i takt. De är lite sena. Det är inte bra. Det är inte bra. Hjärtinnerligen välkomna. Tackar, tackar. Hjärtinnerligen välkomna. Trevligt att se er här allihopa. Cindy, min vän. Yes, min vän. Tagit med sig gospelmusiken från USA till Sverige, tycker jag. Ja, den kom med. Ja, den kom med av någon anledning. Den hängde med mig. Ja. Men jag tycker vi i Sverige har visan. Har ni sån här vis-tradition i USA också? Ja, men det finns det. Ja, det finns ju några folksång som är jättebra. Precis. Som jag ser fram emot att få höra några stycken ikväll. Kanske. Kanske, man vet ju aldrig vad som döljer sig. Naturligtvis, vad du vill. Ja, visst. Hej, Christer. Hallå, hallå. Du har ju varit framför många jättestora kvinnliga röster sådär, va? Ja. Ja. Är det någon kvinnlig röst du själv skulle önska att, tänk om jag kunde sjunga som hon? Oj, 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 det finns... Förutom Cindy Peters, menar jag. Ja. Ja, nu är inte du kvinna, annars hade jag ju valt dig, naturligtvis. Ja, det är ett gott försök. Det är ett utomordentligt bra start, tycker jag. Hur är det med Anders förresten? Är du klar att starta? Nej, det är helt färdig. Det är du, redan nu? Jajamän, hur ska detta gå? Ja. God afton, ni andra, i det röda laget. Tack. Vad trevligt. Har inte jag sett er förr? Jo. Ja, jag tycker jag känner igen. Ja. Ja, hej Lotta. Hej Peter. När du står på scenen så är det ju mest, det är ju teater du ägnar dig. Ja, det är det. Jag vet inte riktigt vad. Vad har tagit åt dig? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men både bror och far. Ja, de nynnar. Som nynnar på. De nynnar på. Ja. Men vi vill höra dig nynna. Ja, ni ska få höra det. Det ska vi få göra, vad trevligt. Hej Johannes. Hej. Hej. Jag är alltså fruktligt avundsjuk på Johannes. Han är kompis med Mick Jagger. Ja. Va? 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 När Mick Jagger var i Stockholm tillsammans med de andra farbröderna, man ska ju alltid säga att de är så gamla, dessa underbara människor som... Det kan man inte tro när man... Det tror man inte, va? Nej. Du visade dem runt stan, har jag hört. Ja, både nattetid och dagtid. Ja, och var det något museum? Något? I missan? Så ja, nu ska vi inte prata mer om det. Vad säger Robert? Jo, vi har faktiskt ett bra namn. Jag lämnar ja? Det. Ja, vi har ett litet namn här. Haveriet heter vi. Ja, det är bra. Då börjar vi tävlingen, tycker jag. Bakom mig finns det 6 siffror. Hoppas jag. Jag vänder mig inte ens om längre. Bakom dessa 6 siffror döljer sig 6 ord. Som tillsammans bildar en strof en känd sång. För att få poäng så måste ni alltså sjunga strofen med rätt melodi. Och sen kan det bli följdfrågor och allt möjligt skojigt. Ofta. Ja.
Jag fick 100 kronor av Robert. Och 50 av... Roberts lag får börja! Ja, det är billigt. Damerna först. Nummer tre. Yeah. Det där är, mina damer och herrar, bomord. Ett bomord är markerat med rött som vi ser. Och då går frågan automatiskt över till det andra laget. Varsågoda. Ja, tack. Fyra. Nummer fyra. You never close your eyes. Okej, vi har en låt på Lost. Lost. Vad sa du? You never close your eyes. You never close your eyes. Anymore. When I kiss your lips. And there's no tenderness. And there's no tenderness. Anymore. In your fingertips. In my fingertips. Yeah. I feel just like lying. Like crying. Baby, cause baby, something beautiful's done. Okay. You lost the loving feeling. Oh, the loving feeling. You lost the loving feeling. Now it's gone. Ja, det. Jag undrade, när ska de komma fram till Lost? Där? Men det gjorde ni ju med den äran, vill jag lova. Varsågod och fortsätt. Don't look at me, because I'm not using Christ. Två. Nummer två. Jaha, där satt den. Ja. Jag får börja med att dela ut ett poäng. Tack. Sen kommer en liten följdfråga här. Till er. 1967. Jag var inte ens född då. Nej, men det var Beatles. De var födda då. Så spelade Beatles in en tv-film som sändes över hela världen. Vad hette den tv-filmen? Alltså tv-film? Ja. Tv-film, ja. Tv-film. Magical Mystery Tour. Yes. Ja. Ja. Bra. Det heter det. Noll. Till det röda. Det gör inget. Nej, jag tror inte det, va? Men nej, två. Och det gör väl inget det heller. Nej, det är istället för att sitta där och vissla så kan du tänka ut en siffra nu, Lotta. Ja, då tar jag tre igen då. Nummer tre. Känner doften från en stilla ocean. Plötsligt står jag i en villande orkan. Jag är fångad av en stormig havsvind. En riktig kallad mig. Men det går sen i vinden. Jag är fångad av en stormig havsvind. Här är jaha. Runar skulle vara stolt. Runar borde vara stolt. Eller som vi säger, stångar av ett formbröd. Ja, det är bagarnas sång. Ja, det är det. Blir ett poäng. Följdfrågan är, vilken sångerska var det som sjöng Som stormen river upp ett hav? Tillsammans med Mikael Rickfors. Susanne Alvengren. Jo. Det var det väl, va? Jo. Och det är sorken. Nu är vi där igen. Det är spännande, alltså.
är det nämligen två till det röda och två till det blåda. Blåda. Som av en händelse går nu initiativet över till Anders och Cindy och Christer. Du får börja. Ja, jag är mycket för treer också. Ja. Jag tar trean. Tre eller halv sex som vi brukar säga. You just called out my name. Yeah. Det man kan säga om Anders. You got a friend there. Yes. You tell me. Det blir ett poäng här. Det var roligt. Sen kommer en liten följdis här. Carole King skrev den här låten. Vilken King kopplar man ihop med låtar som The Thrill Has Gone? B.B. King. Of course. Ställningen är nu två till det röda. Det är fyra till de blåda. Wow. Jaha. Nu är det din tur att börja. Då börjar vi från början. Ett. Ja, men du tycker jag är bra. Ett. Ja. Det var många försök där. Den ska vara i långa och svåra att fånga. Den är inte på. Många i långa och svåra att fånga. Ja, sen då! Sen då! Du tror inte på det här, eller hur? Nej. Många i långa och svåra att fånga. Många syns vid den då. Mina damer och herrar, ett oerhört gränsfall. Ja. Du är så snygg, Peter. Jo. Men de var ju så små. Ja. Det var därför jag tänkte ni ska få poäng i alla fall. För att de var så sanslöst små. Men de finns ändå. Ja. Så där då. Det okända djur heter den här visan. Ja, vilka djur var det som kompade Buddy Holly? Det var The Crickets.
Jag måste bläddra. Detta var alltså det sista i den här första omgången. Spänningen kan inte vara mer olidlig än vad den är. Det är nämligen 4 till Roberts lag. Och icke desto mindre 4 till Anders lag. Nu är det recitationsdags. Nu ska Lotta börja. Att läsa en svensk översättning av en engelsk text. Hon gör ett litet avbrott mitt i alltihopa och då får Anders lag försöka sjunga den här sången på engelska. Behöver Lotta hjälpa till lite mer så kan ni få 1 poäng. Annars sjunger domaren och då får han 12 poäng. Varsågod Lotta. Hur många vägar tvingas en människa gå ner innan du kallar honom människa? Ja. Och hur många hav tvingas en vit duva segla innan de sover i sanden? Ja. Och hur många gånger måste kanonkulorna få flolligogga innan de är dömda för allolol totidod? Av vissa rövarspråk där så lyckades ni ta det. Jag undrar vad Dylan skulle ha sagt på engelska så här, va? How many times must a cannonball flaggilol ja. Det blir i alla fall 2 poäng här. Tack. 2 poäng. De är värdare. Det är de, va? Thank you. Nu ska Cindy läsa. Jag gläder oss här med en engelsk översättning av en svensk text. Jag vill höra den som sagt på svenska när Cindy gör ett avbrott. Go ahead. You are a fairy tale, too good to be true. It's a fairy tale itself, that we found each other. We could as well never even have met. Or was it a meeting already decided long before we both were born? Den ni, med smör på. Den du. Jag hör att det finns vissa visselglada människor här. Fågelburen har vi utanför. Ut med den. Nej, men låt dem köra fortsättningen då. Who knows? You don't. Det står så här. Who knows? I don't. Oh, det är sant. Who knows nothing now? We know nothing today. Jag bara fortsätter säga, vem vet, inte jag. Men 1 poäng ska du ha. Tackar. Det ska jag. Bra. Nu är det inte så spännande längre, för nu har det röda laget 5 och Anders har dragit ifrån något förfärligt och har 6 poäng. Nu ska orkestern visa sina mammor vad de kan. Nämligen. För nu är det triofrågan. Nu spelar alltså orkestern. Nu ska vi se vad det här är. Nu är det gott att leva av Olle Adolfsson. I denna låt finns det 3 andra låtar insprängda. Skriv upp dem i tur och ordning. Och sätt upp dem sen på given order av programledaren. Varsågod mina herrar.
säga, får ställa min vanliga fråga nämligen, är pennan trasig nu igen eller? Ja, det, ja. I början här vart det något fel på den. Ja. Det tog inte. Ja, då är vi klara då. Ja, då är vi klara. Jag säger Anders, vill du ha... Nej, vi, ja, nej, jag är rädd att vi kommer inte. Ja, då ställer vi upp dem. Riktigt. Vi ställer upp dem. Ja, vi ställer upp dem. Lotta hjärta Pet. Ja, visst. Vilken fest. Ja. Jag kanske ska berätta vilka det var. För det var väl inte alla som hörde det med en gång. Turistens klagan. Uh-huh. Först. Den blomstertid du kommer. Uh-huh. Och sen var det Jingle Bells. Ja, uh-huh. Det, och det har ni berättat. Uh-huh. Uh-huh. Ni har skrivit bjäller, ni har skrivit bjällerklang där. Ja, men det är det. Jag ska gå hem och fundera jättelänge på om ni kan få rätt för. Nu har jag funderat färdigt. Ja, visst får ni rätt. Då ska vi se. Turistens klagan står där. Uh-huh. Får jag höra en snart? La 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 la. När jag hör den där sången får jag alltid tårar i ögonen, jag förstår inte det. Ja. Utom nu. Nu fick jag det av helt andra skäl, om jag säger så. Men okej, okay, ni... Cornelis står det där. Jaha, vi kan bara, vi kunde bara, vi har inte, titta, men vi kunde... Ja. Vi hörde melodin, men vi kunde inte titta. Så ni är bättre än oss. Ja. Den här gången. Då ska jag i alla fall be Anders att han spelar nummer två, Den blomstertid nu kommer. Ja. Ja. Sju, för ni hade det också. Sen vill jag höra bjällerklang på svenska då. Klang, bjällerklang, hör det stingeltång. Där tog de igen, tror jag. De små rödingarna. Nu är det nämligen 8-8. Vi måste gå på kurs. Frihetsgudinna. Nu, Anders Lag. Är det fem ord? Ofta. Fem siffror. Ja. Du får välja nu. Ska jag? Ja. Ja. Mm. Oh shit. Nej. Jag säger... Bam! Fyra! Nummer fyra! Ja. Ah! Det gör det, jag skulle ändå... Men det finns ett kvar. Och var har vi det då? Vi tar det nu. Okej, ta det ordet. Vi tar det nu. Fem! Nummer fem! Musik ska byggas ut av glädje. Av glädje bygger man musik. Musik, det får i hänt och glädje. Nu glädjer det en glädjeri. Mitt hus är byggt av båda delar. Mitt hus är byggt av båda delar. Flera tusen år sedan. TV-serien Pang i bygget så umgås Basil, John Cleese alltså, motvilligt umgås han med sin bitska fru. Vad heter hennes roll, alltså vad heter hon i serien? Sibyl. Vad sa du? Sibyl. Ja, ah! 8 till det blåa. Ja, visst. 10 till det röda, va?
Jag vågar inte ta en siffra, kan jag säga. Varsågod och ta en siffra, Anders. Jag har en siffra nu. Five. Nummer fem. Yeah. Men gud, vilken otur vi har. Five me to the moon. Ja. Just det. Ja, då tycker jag att Lotta tar hand om detta. Jag tar den nu, då tar jag fyra. Nummer fyra. Väl ner mig till sjön har vi också. Det är saker som gör en programledare så lycklig. Jag visste det. Varsågod och fortsätt. Jaha, ja, då är det, nu är det du. Nu är det jag. Ett. Rätt. Jävlar. Ja. Nu är det frågan. Ska vi ta två eller tre? Ska vi ta nu? Nummer två. Nummer två. So when once I live the life of a millionaire, yeah. Spending my money I didn't care. Oh, my friends, I had so many, buying liquor and wine, champagne and plenty, but after a time Kan jag ta något på jord under tiden? Men... Nej, det är tyvärr. Det är stort still hos oss. Det kommer en följdfråga här på den. SOS betyder Save Our Souls. Det fanns en annan själfull sångerska som heter Anne May Bullock. Men vad heter hon som artist? Ja, jag kommer nog kanske. Jag tror att initialen är TT. Det är ju en öl. Ja, men det stämmer alltså. Tina Turner. Ja, visst. Ja.
Jaha, där ser man. Det var bra. Vi kämpar vidare. Ja, ja, ja. Ja. Kom igen. Jag vet, jag var förra gången. Varsågod, Kristoffer. Jag ser så hemskt att ta beslut. Oh, två. Nummer två. Ja. Maximal otur. Det vi måste gissa. Ta. Ja. Ja, då kör vi. Vi tar från början till ett. Rätt. Sådär, ja. Vi har med koreografi, vi har med koreografi. Så ska... Med koreografi? Ja. 5, 6, 7, 8. Stop in the name of love before you break my heart. Stop in the name of love before you break my heart. Jag har alltid varit förtjust i dans. Ja. Jag är gift med en dansös. Ja. Men ni ska ha poäng. Tack snälla. Jag tänker icke undanhålla er denna. En följdfråga får ni också. Supremes, naturligtvis, gjorde ju den här. Tamla Motown. Vilken stad? Vilken berömd amerikansk ishockeystad kommer Tamla Motown? Detroit! Väl sagt. Det var så vackert på mitt modersmål. Thank you. Bra. Detroit. Morrissey. Bra. Nu är ställningen så här. Innan vi går vidare. Att ni har 9. Blåa laget har 9. Anders lag har 9. Robbans lag har 14. Yes! Bildfrågan kommer nu. Varje lag får 4 bilder. Då ska man kombinera minst 2 bilder till en titel på en sång. Först talar man om för mig vilka bilder det är. Sen sjunger man en stump. Och sen gör man vad som står i mans makt. Att övertyga mig att det är rätt. Robert. Det är ett lag som har de första bilderna. Varsågod. Jag ska tala om också under tiden de kommer upp att ni får 3 chanser att kunna ta 3 poäng. Och sen går frågan över till er så ni har möjlighet att ta 1. Så försök att fundera samtidigt också. Varsågod. Tvåan och trean. Nummer 2 och 3. Strawberry fields forever. Det var den kortaste version jag har hört. Det var länge sedan vi gjorde det kort. Let me take you down. Ja, just det. Den, ja. Det är alltså både 1 och 2 gäller för samma sak faktiskt. 1 och 2. Ja. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing. Var det själva svaret? Det blåser ju. Den heter ju för sig Blowing in the Wind, så ni får rätt. Ja, ja. Visst, jag menar det. Du visste inte riktigt där. Jag skulle bara hålla det på halster ett tag. På risten, så
som vi säger i Danmark. Ni tänker? Jo, men nu vet jag. Nu har vi den faktiskt. Ja, nu har vi den. Nu har vi den alltså. Det är trean och fyran alltså. Tre och fyra. Bär ner mig till sjön. Alltså, för att vara kompis med Mick Jagger så måste jag säga, han kan bara en låt och det är inte roligt stort, men det är rätt. Jag måste ge poäng alltså. Jag har en liten idé på ettan och fyran. Ett och fyra låter mycket spännande. Sjunger du då? Jag kommer inte vara riktigt tecken. Ja, men det är så... Sol, vind och vatten. Det räcker alldeles utmärkt. Jaha, nu ska ni få vara så vänliga. Här kommer Anders Lags. Kommer det fyra nya bilder. Hus, sol. Ja, just det. Jag ska bara kolla att det var kvar. Det var så, jag fanns ettan och tvåan. Ettan och tvåan. Nummer två och tre. Nummer två och tre. Oh, island in the sun, come to me with my father's hand. Ja, jag kan, men det var titeln i alla fall. Uh-huh. Ja, ja, visst. Oh, ja. Älskade domaren, här kommer någonting intressant. Fyran och tre. Fyran. Och trean. Ja. Put your hand in the hand of the man who steal the waters. Put your hand in the hand of the man who steal the sea. Take a look at yourself and you can look at all of us from me. Put your hand in the hand of the man from Galilee. Köper du den med vatten? Det tror jag det. Det tror jag det. Varsågod. Nu går, nu har ni fått era tre. Ja, ja. Det kan vara fler. Ja, ni kan ju få fortsätta, men vi kan ta det efteråt. Jag ska bara fråga dem. Ett och två. Och bara förklara att huset står alltså igen. Ja, men det förklarar vi. Ett, vi tar den efteråt. Ett och två. Ett och två. Ett och två. Okay, summer in the city. Det är en av de minsta städer jag någonsin har sett. Ja, det är en liten stad. En liten stad. Laholm eller något. Jaha, ställningen är nu den att det blåa laget har 13. Det röda laget har 18. For jazz. Nu är det spelomgång nummer tre. Det betyder att det är fyra ord. Ett bomord. Anders. Ett, två, tre eller fyra. Cindy, please. Du är den enda som har sagt rätt hit. Nej, jag har tagit bom en gång. Okej, okay, jag lever farligt. Jag ser fyra. Nummer fyra. Ja. Vi behöver inte spela på det. Vad är det? Vågar ni ta en siffra så här på rakt arm? Vi chansar, vi är hårt alltså, trean. Nummer tre.
Jag tror att jag vet det. Demos är min gamla arbetsgivare och herr Lindarvs favoritobjekt, kanske? Ja, vi får se. Jag är en tuff brud i lyxförpackningen. Tuff brud i strikt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit. Maskerad till sockerbit. En liten ordning i guldig fattning. Det är bara gast till jag. Jag kan gå till och jag har gjort med var. Tuffade gjorde det också i den här amerikanska låten Last Train to Clarksville. Kommer ni ihåg det? Ja. Det var en hit med en amerikansk popgrupp, va, som apade sig och höll på. Och vad hette de? The Monkees. Monkees. Ja! Vi... Nej, nu går vi vidare här i... Jag får inte välja längre. Det var evigt jag väljer. Nu får publiken välja. Ja, det har gjort oss. Nu vågar inte vi. Tre. Och vem kom på den briljanta idén? Vi tror på dem. Nej, men vi tror på... Trean var överväldigad. Ja, det var det, va? Ja. Tre. Ja. Tack så mycket. Säga vad man vill om Anders Berglunds lag, de är konsekventa. Det är bara det. Gillar rött. Ja. Det är Gudrun och vi. Det är Gudrun och vi. Ja, hur har vi det på Moderaternas sida? Hallå. Fyra tar vi. Vi tar fyra. Nummer fyra. Fyra vill vi ha. Åh, den fina låten. Den ligger så fint i min mun. Kan vi få ut den också kanske? This a lot of man. I'm gonna let it shine. Det är lite synd att... Please. Ja. Det är nästan gospel, men jag får låta er. Kör mig. Kör ni. Nej, jag kan ta det sen. Okej, vi tar det sen. Ja, jag är idel öron här annars. I så fall tar vi två. I så fall tar ni nummer två. Cindy, snälla. Får jag någon poäng för det? That was friends. Vi måste ta... Kiss my name. Kiss my name. Always count on me for sure. That's the rest of the world. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Tack Robert och hans lag för att ni tog den här. Ni ska få en poäng för att ni tog rätt låt. Äsch. Äsch. Stilpoäng! Stilpoäng! Delas ut.
Det tycker jag de var värda. Ja. Följdfrågan kommer till er. Just det. På sin singel That's What Friends Are For gästas John Warwick av Elton John. Bland annat. Ja. Han heter egentligen Reginald Dwight. Ja. Dwight hette också en amerikansk president. Eisenhower. Vad hette hans fru skulle jag ju fråga. Och det kan jag. Fru Eisenhower. Ja, rätt! Bra! Nu måste jag nog gå vidare. Nej! Och det är tyvärr, jag står här och stirrar på er. Varsågod och ta ett blått ord kanske. Just det. Nu får du välja. Välj åt oss, kom igen. Jag vet alltså inte vad bobordet är. Jag vet inte. Nej, jag svär på det. Nej, men du kommer hitta det. Ja. Vi törs inte längre. Nummer 3. You can tell everybody that this is a song. Det var en nödfall. Varför att den heter Your Song och så tittar de så snällt på mig. Kommer en Your Song. Elton John. Utbrett fusk vad av domaren. Just det. Men det bryr jag mig inte ett tag om. Det är sista programmet här så jag får göra precis vad vi vill. Kan du ta en siffra till Peter? Nej, vi ska få Nej, vi måste ta en. Nu har jag tagit färdigt. Jag vet ja, det är det får den strax. Vi ska ta och hitta en röda bara. Kom igen. Ja. Chansa lite. Vi säger 4. Nummer 4. Jag vet. Jag tror på dig. Det var bra. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gonna be a little rain sometime. Nej. Det är verkligen. Ibland kan det vara som en rose garden och det är ju när ni plötsligt bara tar hem så här. Ja. Poäng. Ja. Rose garden. Ja. Rose hette en film med Bette Midler i huvudrollen. Vems liv gestaltade hon där? Jag kan. Vems liv? Janis Joplin. Ja, visst. Det är Anders. Love is like a river that flows through the sea. Jag orkar inte med det. Det blir för allvarligt. Ja, men det var för vackert. Tack. Tack i alla fall. Nu har jag den stora glädjen att berätta att det är 18 till det blåa och 22 till det röda. Och den glädjen är att nu får ni faktiskt börja. Just det! Ta en liten röd. Ja, lite. Ja, ta en röd. Ja, vi tar en röd nu. Det är så svårt att hitta dem bara. Nu lyssnar vi med spänning. Den slår igen. Kolla här ska hon se. Ja. Ska jag ta den? Ja. Då tar vi den röda. Ja. Nummer 2. Ja. Johannes, va? Förstår du nu vi har haft det? Nej, ja. Nu vågar jag med varm hand. Kan vi ta en siffra? Nummer 4. Nummer 4. Åh, oh, den fina låten. Tycker du att graven är för djup? Ta väl allt så bra dig då en sutta. Är en och en och tre och tre. Så bör du nöjda dig. Så lugn kan vi så småningom. Från vagnbibunden låten. När den ropar graven är gott. I timme och ser du för dig. Och du upp en väldigt ryggad dig. Thank you.
ska ni få chansen att plocka hem. Men om jag kan säga så här, kan man inte få ett extra poäng när man är nykterist? Nej. Nej. Inte med Peter. Det funkar inte med Peter. Det där skulle jag. Ja, jag har blivit en bättre människa. Men det var så svårt att ta såna där ord i min mun. Ja. Nej. Kommer en följdfråga? Ja. Det är alltså den här hela programseriens sista poäng som nu kommer att delas ut. Vilket ansvar. Så här hänger det tungt på er. Okej, guys. Skämtning. Vad hette den hovmakare som Bellman gärna berättar om? You don't know about Bellman? I know about Bellman. Not his hovmakare. Bellman. Det var en Bellman, en tysk och en amerikan. Vänta ett tag. Ja, men vad heter... Ja, det är Movis. Vad heter han? Movis var inte han. Alltså, ingen av dessa människor här. Publiken! Ja, visst. Han är ju tagit som Movits epistlar. Eller Movits sånger. Va? Nej, hovurmakare Jean Fredman. Alltså, hovurmakare. Han Du trodde jag pratade om bovar, antar jag. Anders, man fick 20 poäng. Det blåa laget. Yes. Yes. Thank you. Roberts röda lag vann även den sista omgången. 22 poäng! Yeah! Jaha, första priset, vet ni vad det är? Ja. Ni ska få sjunga slutlåten. Ja, just det. Innan dess ska jag bara gå fram ur buskarna här. För det var ju inte jag som fick dem här inte. Utan jag har fått dem för att dela ut till mina kamrater vid flyglarna, så att säga. Mm. Anders och Robert. Ja. För detta var alltså det sista programmet för den här gången kanske. Man vet ju aldrig om det kommer vidare, om det kommer tillbaka igen. Vi lovar ingenting bestämt. Orsa kompani har jag varit med. Nu är det så här att mamma lilla, det är ingen mening med att du sitter vid telefonen en bit i. Men titta ut, förstår du, så kommer jag hem till dig och tar den där koppen te på förmiddagen tillsammans, du och jag. Adjö! Tack. En del av tacken.